signoro, sono lo show con go, sono le cose, e il mio là. Ska vi köra av finalen då, förutsättningarna. Då har vi långt om det i fallet strax där. Där har vi dem på väg.
kört i Ranstad bil hela dagen. Ja, det var dagens tävling det. Och vi, som vanligt så vill vi tacka er kära publik att ni hittar hit idag. Det är alltid lika roligt att se att så många kommer hit och tittar på det. Och glömde inte bort prisutdelningen då nere i Nepal, så ni är hjärtligt välkomna dit ner också och titta på det. Annars så hoppas att vi ses igen till nästa tävling. Och hoppas att det blir lika bra uppslutning då också. Vi hoppas vi ses då. Tills dess, ha det bra.